Okej, nu ska vi installera Wordpress. Så jag tänkte visa hur vi gör för att installera Wordpress. och Det är ganska smidigt. Vi börjar med att styra webbläsaren till wordpress.org som är den plats där jag laddar ner Wordpress. På wordpress.org finns det en stor blå knapp som det står Get Wordpress på. Den trycker jag på. Uh, download and install it yourself. I dagsläget är versionen av Wordpress 6.0.2. När du besöker den här sidan så är det nästan med största säkerhet en annan version av Wordpress som är den senaste. Men på den här blåa knappen så är den senaste versionen utav Wordpress och det är den senaste versionen vi ska ha. Sen är det med största säkerhet en annan version som du har, men det spelar absolut ingen roll. Det är den senaste versionen som vi laddar ner så vi trycker på den. Wordpress, ser till att laddas ner och nu har jag sparat undan Wordpress. Vi kan väl se hur det ser ut. Vi tar och öppnar mappen där. Där drar jag in mappen. Så. Nu ser vi att eh, vi i den här har eh, laddat ner Wordpress som i dagsläget är 6.0.2 och eh, vi packar upp den filen. I mitt program så kan jag högerklicka och eh, packa upp den till en viss mapp. ZIP-filen kan jag nu ta bort. Klicka på mappen jag fått hem. Och här har vi Wordpress. Om vi klickar på den så ser vi att här ligger filerna. När vi är på filerna så går vi upp ett snäpp så att vi befinner mig i mappen som heter Wordpress. Jag döper om den här och vad jag döper om den till är lite, jag ska inte säga att det är viktigt, men det här spelar roll. Nämligen det namnet du ger här kommer att vara namnet som du får med i din URL-rad så av den anledningen vill vi tänka efter lite grann vad vi döper den här till. I det här demofallet så kurssajten kan väl vara ett bra namn. Nu kommer vi till viktig sak nummer ett. Jag har döpt min till kurssajten, så heter min mapp. Om jag klickar på den mappen så ser jag filerna här i. Jag vill inte döpa om den där mappen om vi går upp ett steg till. Den där mappen, den ska inte heta kurssajten. Och så hoppar vi in där och så finns det någon annan tom mapp där. Jag vill ha att Vi har en mapp som innehåller sakerna och så hoppar jag upp ett snäpp. Och den mappen vill jag döpa om. Sådär, nu har vi eh, gjort det. Nu behöver jag överföra de här filerna till <coughs> webbhotellet. Så det jag gör är att jag startar igång mitt favoritprogram för att överföra filer. Det programmet heter Cyberduck. Här är min rotmapp på CyberDac. Jag ser att jag befinner mig i Public HTML mappen. Eh, om jag befinner mig i den här mappen så kan jag inte ladda upp några filer. Jag kan inte skapa någonting där så jag går in i Public HTML mappen och eh, återigen så kontrollerar vi det här att eh, jag har kurssajten och klickar jag på kurssajten så kommer det massa filer. Bra, då vet jag att det är just kurssajten som jag tar och drar och släpper. Wordpress håller nu på att eh, överföras till servern och eh, när det är färdigt så kommer den att säga till om det där. Det är som vi ser eh, ganska många filer den ska överföra. Vi ser här att det är 9,3 megabyte som kommer att överföras och eh, totalt så, eller förlåt, det är 60 megabyte som ska överföras så när det är färdigt så kommer den att säga till. Sådär, då var Wordpress överfört och för att kontrollera nu en sista gång att allt blev rätt. Se nu att mappen som jag skapade, kurssajten, om jag dubbelklickar på kurssajten får jag upp massa filer. Bra, kan gå uppåt i filhierarkin. Skulle det vara så att du dubbelklickar på kurssajten och så finns det en annan mapp där. Ta bort den mappen och gör om, för eh, annars får du en väldigt ful URL helt enkelt. Sådär, Wordpress är överfört till webbservern. Nu kan vi stänga av den här fildelaren. Starta igång min webbläsare, för nu ska vi göra nästa steg. Nästa steg är att jag surfar till webbkurs.ei.hv.se snedstreck, tildetecknet och min hemmapp. Min hemmapp är imcoh så jag surfar dit. I den här ser jag nu alla saker som jag har lagrat på min hemmapp. Du kanske inte har något eller kanske många, många fler, men det finns i alla fall en mapp som heter kurssajten. Den klickar vi på. Första frågan i installationen är vilket språk vill du använda för installationen? Jag kan size upp lite grann här. Ja, jag tycker att det fungerar bra med engelska, så jag väljer engelska. Jag skulle kunna välja något helt annat språk men eh, jag väljer engelska av den enkla anledningen att när jag söker och googlar på saker och ting så är det mycket lättare att hitta svaren på engelska. Jag kan som sagt välja vilket språk jag vill men jag väljer engelska i den här listan. Continue Nästa steg. Jag ska nu installera Wordpress säger den och jag behöver veta namnet på databasen, mitt användarnamn, mitt lösenord, vilken host jag vill ha och table prefix som kan vara bra om man ska ha mer än en Wordpress installation på datorn. Jag vet allt det där så jag trycker på Let's go. Så databasnamnet är mitt användarnamn. Du kanske har användarnamnet abcd 023 eller liknande på webbkursservern eller var du nu installerar någonstans. Mitt användarnamn är IMCOH så det är också mitt databasnamn. Så jag fyller i IMCOH på databasnamn och username. Hoppar över password så länge. Kommer ner till Database Host. Den skall vara localhost. I det här fallet så har jag databasservern installerad på samma dator som jag har installerat eh, webbservern på. Så det är samma dator, därav localhost. Table prefix. Där rekommenderar jag att du skriver in vad som helst men inte wp-understreck. Jag döper exempelvis till sajten eller eh, kurssajten. Det här behöver du aldrig någonsin ändra eftersom eh, eh, den här kommer du aldrig behöva se nästan ens heller. Jag rekommenderar dock att du låter eh, understrecket vara kvar här av den anledningen att eh, det blir lättare att kunna läsa tabellen om det skulle behövas om understrecket är kvar. Sista rutan har jag sparat till sist, nämligen passwordrutan. Passwordrutan fungerar på det sättet att eh, vad du än skriver in i passwordrutan så kommer det att synas i klartext. Hade jag fått ändra en sak på Wordpress så hade det varit den här rutan. Så det jag väljer att göra är att eh, ta på en helt annan bild. En bild på mig exempelvis. Under tiden jag skriver in mitt lösenord här, för det här lösenordet syns på skärmen och det är ett riktigt lösenord. Så jag skriver in lösenordet och trycker på Submit-knappen. Nu! kan du få lov att titta igen. Nästa steg som, eller nästa skärm som vi kommer fram till är den här. Alright, Sporky you made it through this part of the installation. Bra nu är det installerat och färdigt. Så jag trycker run the installation. Jag ska nu ange lite metadata runt det här. Site title. Läraren testar får vi bra. Username och då här är det username för en person som ska logga in på servern. Vi har ju usernames för eh, logga in på webbkursservern exempelvis eller user för dittan och datan. Det här är bara usernamet för personer som ska administrera just dashboarden i Wordpress, alltså innehållet i Wordpressen. Jag tycker att det ofta är en bra idé att eh, ha samma användarnamn. Det kan göra så att du inte glömmer bort det så lätt kanske. Vi kommer ner till e-mail. Jag skriver in min e-postadress. Eh, jag kan klicka i rutan Discouraged Search Engine from Indexing the Site. Eh, det gör, om, eftersom det här är ett, en laborativ sajt så kan jag klicka i den här rutan så att sökmotorer, om de är snälla, inte indexerar sidan åt mig. Jag får ett förvalt lösenord här. <clears throat> Kanske tycker jag det här är bra, eller så kan jag skriva in ett annat lösenord som, som jag är mer bekant med. Här finns det en Show-Hide-knapp som gör att det här lösenordet inte syns på skärm och det tycker jag är jättebra. Så, Site title, jag har ett Username och jag har ett password och jag har matat in min e-postadress också. Strålande! Jag trycker på Install Wordpress. Sådär, allting är färdigt och fixat så jag tar väl och loggar in på min sida med användarnamnet till användaren jag precis skapade och lösenordet till den här användaren och trycker på Login. Dismissar den där rutan och med detta så är Wordpress faktiskt installerat och färdigt så nu har vi installerat Wordpress på vår sajt och jag känner mig lite nöjd.